Mayday earth to bitches. Nej, jag tuggar med. Alltså nu ser ni hur tomt mitt rum är nu innan vi flyttar. It's all white. Instagram another flawless pic. Flawless city with these flawless titties. Idag har jag inga extra öron. Idag har jag bara mina vanliga öron. It's boring sometimes. Det här armbandet fick jag av en subscriber och det tänkte jag ha idag. Slaying with Queen Bee. Jag ser bara shitty hair idag, jag orkar inte. Jag säger alltid så här: okej, okay. Eller så säger jag så här innan jag ska säga någonting i mina videos. All my Disney. Okej. Nej men du fan gjorde nu det såhär igen, helvete. Okej, hej hörni, idag tänkte jag göra en, är min mic på? Ja, idag tänkte jag göra en fix med mig. Och jag tror att ni vet vad det är. Om ni inte gör det, det är när jag laddar upp typ en råfil. Alltså jag sitter inte och klipper i filen, ja så gott som det går. När jag sitter och fixar mig, alltså typ sminkar mig och sådär. Eller ja, sminkar mig är det. Och det är alltså så att ni ska kunna sitta och fixa er med mig. Så det blir som så att man kan, det är typ en get ready with me, men jag har kommit på det här konceptet själv. Och ja, man sitter och sminkar sig med varandra. You guys probably, ursäkta, understand. Idag så ska jag på en liten middag med mina tre meningar. Och därför tänkte jag göra mig klar. Och mitt hår, alltså förlåt, jag tror inte jag kommer ha det så här idag, för it's been really shitty today. Men åh gud, jag får panik över det. Det är inte så bra idag. Okej. Jag ber om ursäkt om mitt inte så flawless hår idag. Så är det ibland. Man har väldigt... alltså vad fan, vad är det här? Vad är det där? Okej. Okej, I guess we're ready. Let's get started. jag vet inte riktigt vad jag ska göra för look idag. Men jag börjar älska den här... lilla grejen från... Kat Von D, och ni slöjade mig i kommentarerna för jag visste inte vem Kat Von D var, så att, men nu vet jag hörni. Don't slay me please. Idag tänkte jag ha på mig lite så här primer, men jag har ju väldigt stökigt rum eftersom att vi snart flyttar, så ja, det blir ingen primer för mig idag. Men jag tar min lilla Kat Von D concealer. Jag tror att den heter Locket Tattoo Concealer, och jag har älskat den här recently. It's so good. Och jag kom precis på att min spegel är ju i min packning. Alltså för er som inte förstår, utan det är liksom, vi har ju, alltså när ni ser den här videon så har jag nog redan flyttat, skulle jag gissa på. Nej, jag vet inte. Jag glömde på mina linser. Ja. Det får jag sen. Ja men, och då när man skickar grejerna till dit över, så tar det några veckor, och sen får man inte skicka sitt lass, sin flyttgrej, förrän man har flyttat dit, så att the government är säker på att man kan ta emot grejerna. Så det är ju lite drygt, så att vi kommer få vänta i 7 veckor på våra grejer. Och det, ja, 7 veckor typ. Och där, man kan ju inte ta med sig allt. Vi fick något typ så här, 2 stycken resväskor var att ta med oss, alltså för sakerna vi behöver under den tiden. Alltså den här concealern såg inte så jättebra ut i kameran, men it looks flawless i verkligheten, I swear. Ja, så att det är det vi har gjort på senaste tiden, typ packat. Jag har ju jobbat såklart, varit i Stockholm väldigt mycket på grund av olika grejer, typ såhär, Rockbjörnen var ju på, och så, vad heter det, jag var ju på min lilla såhär träff med Splay Style, där jag träffade några av er. So that's what I have been doing, och sen har vi bara typ sagt hej då till friends and family. I confess I woke up like this. Det känns konstigt att jag inte har några öron idag, för jag har haft det så mycket på senaste tiden. Okej. Okay. Jag har fått, alltså, jag har bytt sovschema. Precis innan jag började skolan såklart. Och jag har fått jättemycket mörka cirklar, även fast jag sover mer. Det är superkonstigt. Det är säkert någon som har en så här
explanation till det och kommer bara slöja mig i kommentarerna. Unexplored, eller va? Vad var det jag tänkte säga? Ja. Never mind. Ja, nu tänkte jag ta lite puder. Det är det som är lite jobbigt, för jag får ju inte ta med mig så mycket smink. Så jag har typ bara samma smink varje dag. Och det, alltså, det funkar säkert för jättemånga, men för mig som är så här beauty lover och bara älskar typ smink och allt sånt där, så är det typ så här jättejobbigt. Första världsproblemen, en av de världsproblemen, ja. Jag kan inte prata idag, jag känner mig så jävla dum idag. Det är en dum dag idag. Mm, så är det ibland. Ja, boss done. Jag har slutat ha foundation så mycket, för jag tycker att min hy blivit lite bättre. Ja, jag vet inte. Jag har så jävla ont i nacken så att jag sitter så här hela tiden. Så det ser ut som att jag inte har några collarbones. Nej, jag har jättemycket collarbones, men jag slappnar av axlarna helt. Det är för att jag är så stressad. Nu ska jag ta lite contour. Den här har ingen spegel, jag bara... Vänta va. Jag ska lägga lite contour. Mm, och den här contouren som jag lägger... Jag har fått en ond finne där. Ser ni? Den gör så jävla ont. Den contouren som jag använder är från NYX. Och kolla vilken gullig bow. Ser ni? On the packaging, right there. Färgen jag använder heter Taupe. Och det är en high definition blush. Och den här färgen är så bra för contouring. Det är så här perfekt. Så här kall färg. In love with it. Och så Fix Me har blivit en väldigt populär serie här på min kanal. Which I'm excited about. So. Okay. Jag tycker jättemycket om att ha så här fin contouring. Det är många som inte behöver det. Alltså, jag har jättehöga skinnmän i vanliga fall heller. Eller vanliga fall också. Men jag älskar att lägga contour. Jag älskar att ha så här perfectly contoured cheeks och bara slöja allt. Okej. Okay. Ursäkta om jag inte kollar in i kameran. Det är för att det är lite svårt. Oj! Skillnad. Jeez. Varför var det så svårt att lägga på den här sidan då? Nu vart det ojämnt. Looking Trinidad-y. Alltså ibland så glömmer jag bort vad jag säger i de här videorna. Och sen kan jag precis typ tweeta mig eller någonting. Och skriva bara, som du sa i din fix med mig. Och jag bara, ingen aning. Jag bara, ja. Okej, nu får jag ta och lugna mig med den här contouring. Lugna ner det. Så. Jag vill ha lite brons bara på kinden. För det kan jag tycka är ganska fint. I confess I woke up like this. Åh gud, varför är den låten i huvudet? Jo, för att jag sjöng den. Nej men, alltså jag har faktiskt börjat älska den låten superduper mycket. Obviously så har den ett jättebra budskap. Men... Jag vet inte, jag tycker bara om Nicki so much. Alltså det är någonting som ni tror jag inte vet om mig. Alltså när man tittar på mig så tror jag inte riktigt man tänker så här. Man tänker nog att jag typ lyssnar på, ja men typ One Direction eller något sånt där. Eftersom att om man dömer boken efter omslaget så tror man nog det. Men så är det inte. Och jag har ju sagt till er att jag är så här väldigt periodare när jag är musik. Att jag är så här. Bara ena månaden så gillar jag det här och andra månaden så gillar jag det här. Men alltså någon som faktiskt består. Det är det jag säger, jag är sämst att prata idag. Någon som alltid består i min musik, det är Nicki Minaj. Alltså jag vet att man säger Minaj. Men när jag pratar svenska så säger jag Minaj. I don't know why, I just do that. All the time. Alltså ursäkta att jag pillar på mitt hår hela tiden. Det är bara det att jag inte riktigt tyckte om det idag. Okej.
Nu ska jag lägga på min favoritblush. It's a pink one. Och det här kommer bli långfix med mig, för att jag är väldigt rambly idag. Den här rougen är min favorit rouge och har haft den i typ så här några år. Jag fick den av ett. Den är från MAC. Och den heter Dainty. Och det är en baby baby pink. Japp. Jag kommer säkert se superflamm ut. För att jag inte riktigt har... Alltså jag har inte min lilla spegel som jag egentligen brukar ha. There we go. Och så ska jag lägga lite highlighter med min favorit. Highlighter Mary Luminiza. Okej. Okay. Ska vi prata om lite grejer som har hänt i veckan? Ja, eller alltså det här... Nu kommer det här inte vara saker som hänt när ni ser det här. För att jag lägger upp det här mycket senare. Gud, det blir aldrig jämnt. Det är ett litet hål där typ. Ja, men det kommer inte vara nya nyheter när ni ser det här. Men jag tänkte ändå ta upp det lite grann. Jag var ju på den här lilla fanträffen. Gud, jag hatar att säga fanträff. Men ni förstår vad jag menar. Jag var och träffade er den 15:e. Och det var typ det sjukaste jag varit med om i hela mitt liv. Alltså... Jag tror inte riktigt ni förstår hur så här mycket ni betyder för mig. För jag är en tjej som är väldigt så här. Ja, jag vet inte. Ja. Det, ja, jag vet inte. Men ni betyder så himla mycket för mig. Det där var en sämst förklaring. Jag bara, ja. Mm. Och, setting spray. Jag tror inte riktigt ni förstår hur galet det var för mig. För att när jag gick och sa hej till alla och så här, när jag tittade ut genom fönstret och ni började typ skrika, alltså jag bara oh my god, this is in fucking sane. Alltså I don't even know why you guys like me. Alltså det var jag tyckte det var jätte kul obviously, men väldigt galet också. Det var någonting som jag kände bara att jag kunde börja gråta där då. Jag är inte ens sån som gråter så jätterätt. Alltså eller jo, men alltså, nej, det beror på. Men alltså, jag gråter inte så här jätte ofta. Och då kände jag bara, där och då, bara, så när jag kommer börja gråta det här så här, jättemycket ta in. För att det var typ, alltså jättemånga som var där. Det, jag tror att de estimerade till 1500 pers. Och jag bara, jag är ens nära att min kamera kommer lägga av snart. I think. Ja. Jag är en sån här människa som, när jag är på såna där träffar och sånt där, så jag vill inte gå av, och jag vill inte typ så här. Jag vill bara stå där, utan jag vill inte dricka någonting, jag vill inte äta någonting, jag vill inte bla bla bla. Och jag vet att det suger, och för att det är inte bra, för att man måste typ göra det. För att man står där länge. Men den här gången var jag så jävla dedikerad att, för jag ville verkligen träffa alla, för jag kände bara alltså, om de har stått i kö och väntat så här länge, alltså, då är det jävligt lågt av mig. Jag bara, oh my god, I need some water. Men jag bara, eller ja, ja, ni förstår nog vad jag menar. Alltså jag vill inte känna mig. Jag skämtar alltid om att jag är typ en diva. Jag bara, oh my god, I'm such a diva. Och alltså, I am though. Men alltså, inte när det kommer till så här seriösa grejer eller ja. Alltså jag är ju inte en riktig diva, utan det är bara någonting som jag skämtar om. Alltså förstår ni, för att folk gillar att driva med mig. Inklusive mig själv. Och då, alltså jag ska kamma ut mina ögonbryn. ja, då känner jag bara, alltså jag kan inte typ såhär bli låg och såhär bara hej, bla bla bla. Så då tog jag faktiskt och drack lite vatten och jag tog lite pauser då och då. Och jag känner mig astaskig att jag tog pauser, att ni fick stå och vänta, så det ber jag faktiskt om ursäkt. Men jag var jätteglad att jag faktiskt tog ett steg och bara såhär. Alltså det kanske låter så astöntigt bara, bitch what? Men alltså, det var så här. Jag brukar aldrig typ ta paus. Jag brukar alltid bara, nej men jag ska stå kvar. Men då blir det så att jag blir typ låg och så här jättetråkig. Så att då kände jag att jag bara, nej men okej, okay, jag ska försöka vara så här på topp. Because I want to meet you guys and I love you guys so much. Jag bara, jätteentusiast bara, nej, men det var faktiskt, alltså det var helt sjukt. Och de fina orden ni sa till mig, alltså herregud, jag kände bara, nu kan jag faktiskt börja grina här. Och jag har en hel IKEA-kasse med grejer som ni gav mig. Och jag bara,
Varför köper ni grejer åt mig? Ni ska inte göra det. Jag känner mig så jävla taskig. Jag bara står där och bara får grejer. Bara. Så jag vill alltid, jag försöker alltid typ tacka er hur mycket som helst och så här. Skriva bara, ja. Jag vet inte. I love you guys. Det var någonting jag tänkte ta upp idag. Någon bara, Nick, du kan starta en podcast. Men jag bara, men alltså jag har typ min lilla egna podcast på något sätt. Den här. Ding ding. Eyebrows on fleek. Jag har inte kollat mina ögonbryn på jättelänge i Snapchat. För att min selfie-kamera var sönder. Nu har jag fixat min mobil. Men I'm gonna do that right now. Okej. Okay. I guess they're pretty good. De är ganska, vad heter, mörka idag. Jag brukar ha dem ganska stora men inte så här mörka. Så jag tror att jag kommer ut dem. Pytte mer. Ögonbryn är någonting som jag bara lägger typ jättemycket tid på. Because I love them so much. Eyebrows are my thing. Okej. Okay. Nu då. Försök nummer två. Ingen skillnad. Okej. Okay. Fuck! Alltså det... Jag går igenom perioder så det är väl säkert alla. När de har så här värsta bra eyebrow routine. Och nu... Jag har haft en asbra hur länge som helst. Men nu är det plötsligt så får jag jättedålig eyebrow routine. Ja, det får vara så. Kom igen nu. Ska ta lite eyebrow gel. Så att mina ögon... My eyebrows. Mina ögonbryn. Will stay in place. Och det här som jag använder här är från Maybelline. Brow Drama. Och det, den tycker jag är jättebra. Ah, okej. Vad var det jag tänkte göra nu? Jag känner så här, bara, ska jag ta lösögonfransar idag? För att jag kommer inte orka ta lösögonfransar. Men å andra sidan. Ja, vi får börja sota lite grann på ögonen. Så jag tänker ta min Naked 2 Basics. Och tänker bara lägga typ den här undone. Typ lite runt mina ögon så att jag har lite mer definition. Och sen så får vi se vad som händer. För att jag vill inte vara så supersminkad. Jag vill bara som ser lite så här snygg ut. Så här, du vet, bara åh nej, jag har ingen smink. Fast, yes I do. Ding ding, ooh. You guys see that? Det är något som jag gillar att göra. Fast det enda att de, alltså sån här, oj nu var det lite mycket. Det enda att eyeliner som jag gör med ögonskugga, det far bort jättefort. Och det suger. Men jag vill ändå ha, oj sorry. Jag vill ändå ha lite definition. För att det är så fint. Okej. Okay. Pretty. Och jag vet inte vad jag gjort hörni. Hörni. Jävla gnällis. Aj, mitt öga. Jag har bytt feed. Jag vet inte om jag gillar den. Vi får se. Men jag har bytt till rosa feed för att jag kände att det var inte riktigt jättejagigt, mitt gamla feed. Alltså, jag hade ju typ så här forest och sånt där i mitt förra feed. Och då kände man, alltså jag är ju inte foresty. Och jag sa det i min Instagram tag. Bara, alltså jag är typ ingenting som jag är på mitt feed i verkligheten. Och då började jag tänka på, alltså jag borde kanske ha någonting som är så här liknar mig. Så då bytte jag feed. Nu har jag lite mer så här gulligt. Men jag har ändå samma filter, för jag älskar det filtret jag använder. Jag tror att det heter A6 om jag inte har fel. Jag kan alltså om ni går in på min Instagram tag, som är typ några videos innan det här, då sa jag det där. Så om ni vill veta vad jag använder för filter, så är det bara att gå in där. Okej, jag ska ta den här white och blanda den med nude från min Lorac Pro och lägga den i mitt inner corner. Jag blev obsessed with the inner corner. Okej, nu vart jag typ ändå ganska sminkad. Ja. Looking really dead, yeah. Jag måste köpa nya lösögonfransar, för alltså mina som jag använder, de, för att som sagt, jag har ju inget smink, så alla mina lösögonfransar som är så här oanvända, de är, jag känner bara hur speedad jag är idag, förlåt, jag har extra energi.
Ja, det här är första gången jag har mascara på jättelänge. Jag bara tänkte säga att... Åh, nu tar jag bort det helt här. Just det, mina lösögonfransar som är oanvända, som jag har... de är ju i min packning och då kan jag ju inte använda dem. And that really sucks. Okay, there we go. Jag är så här. Aj, aj. Åh gud, vad... Alltså får jag fråga, vad kallar ni de här... This is maybe too much information. Alltså, nu får du det där bort. Vad kallar ni det här som är inne i ögat, alltså längst in i ögat som man har på morgon? Vad kallar ni det? För vissa kallar det typ så här fåragråt. Vissa kallar det sov. Jag kallar det sov. Morgonpluppar. Nej men ingen aning. Alla kallar dem olika. Vad kallar ni dem? Mascara. För att alltså, jag kallar dem sov. Jag vet inte varför. Fucking Trinidad, yeah. Jag har sjungit samma sak. Alltså det är en annan grej som är så jävla jobbig tycker jag. Du vet när man har en låt i huvudet. Och sen så, man har som inte en hel låt i huvudet. Utan man har en linje i huvudet. En replik i huvudet. Så här. Till exempel om man skulle ha den här Bruno Mars låten som har varit jättepopulär. Den här, vad heter den? Uptown Funk. Då har jag oftast alltid, du vet, när han säger så här: Julio, get the stretch. Alltså jag vet inte, ja. Alltså så här, en replik är typ om man, när man börjar sjunga den så sjunger man så här, samma mening om och om igen. Och alla bara, alltså vi har hört att du har den där låten i huvudet. Men man har som inte låten i huvudet, man har som bara en del av låten i huvudet. Är det bara jag? Eller när man har en låt i huvudet då, och en annan har samma låt i huvudet, samma replik, och så börjar man bara sjunga helt exakt samtidigt på samma så här, grej. Har det hänt en gång? Det händer mig och Linkan, min bästa vän, hela tiden. Och vi är alltid bara, oh my god. För det är lite coolt faktiskt. Det kanske bara jag, men ja. Och just det, vet du vad jag tänkte ta upp idag också? Utegym. Har ni ett sånt? Har ni varit på ett sånt? Det är så här ett gym som är utomhus, obviously. Nej men alltså, och så det är liksom maskiner gjorda utav typ trä och metall och så här, inte riktiga maskiner. Fast det är som ett litet gym utomhus. Vi har ett sånt nära där jag bor. Och det är så bra. Alltså jag trodde det skulle få fetaste dissen av mig, men alltså det får fetaste hissen av mig. Oj, vad mycket man skadar vart under ögonen. Ah, ja. Jag tyckte att det är skitbra, skitroligt. På hit, tänk den som kom på det. Det måste ju bara, ah men hörni. Jag ser ut som att jag skulle kunna vara med i den här reklamen för L'Oreal som, där de har jättemycket ögonfransar på undersidan. Oj, det där lät skallig bara, alltså. Förlåt, jag är lite sjuk. Det har gått typ en liten influensa. Där jag bor. Kanske där ni bor också. Hoppas att det inte bara jag. Det här är anledningen till att jag har lösögonfransar jämt. För jag har inte långa ögonfransar. Och jag vill helst ha så här superlånga ögonfransar bara. Som min kompis Hanna. Hon har så här. Oh, she's adorable. Alltså hon är verkligen så här. Hon är blond och så har hon stora blåa ögon. Jag har ju sagt att jag vill ha typ blåa ögon. Eller gröna ögon, så det är så jävla fint. Och så har hon jättelånga ögonfransar. Alltså det är som när jag har på mig lösögonfransar. Och då sa hon till mig bara innan skolutslutningen. Hon bara, alltså jag ska typ ha lösögonfransar på skolutslutningen. Och jag blev bara, håll käften. Hon har så jävla långa ögonfransar redan. Så hon behövde inte. Hon bara, nej men bara för att prova. Jag bara, men du behövde inte. Och det är så här, såklart man inte behöver ha jättelånga ögonfransar. Men det är bara för att jag tycker att det är snyggt. Okej. Okay. Jag tror att jag är typ ganska klar med mitt smink idag.
Jag var inte så jättenöjd. Jag vill, alltså, men det är bara för att jag mina ögon fransar, tror jag. Ska vi kolla lite i Snapchat hur du ser ut här nu då? I mean, alltså det är ganska vardagligt. För mig är det, för jag brukar ha jättemycket smink. Vad ska jag på läpparna? Min go-to som jag har varje dag. NYX Butter Gloss i Eclair. Det är min favorit. Mitt favoritlipgloss har varit det sen typ förra året. Jag vet inte varför, det var såhär jätte snyggt tycker jag. Okej. Det var allt för den här Fix med mig. Jag hoppas att ni gillar de här videorna. Eller ja, det brukar ni göra. Ni brukar gilla Fix med mig. Ni säger alltid att jag ska göra fler. Så här har ni en liten vardaglig för mig. Fix med mig till en middag. Så ja, jag hoppas att ni har en jättebra dag. I love you so much. Och vi syns i nästa video hörni. Hej då!